God morgon allesammans, jag hoppas att ni mår superbra idag. Den här videon gör jag tillsammans med mina vänner på Handelsrådet. För de har nämligen tagit fram en sjukt bra hemsida som heter yrkeskartan.se. Där synliggör de vilka yrken som finns inom handeln och vilka vägar som leder dit. Så att ifall du funderar på vad du ska söka till på gymnasiet, eller ifall du redan nu går gymnasiet men inte vet vad du ska göra efter gymnasiet, eller om du redan nu jobbar med någonting men är lite sugen på att ändra väg i din karriär, så tycker jag att du ska kolla klart på den här videon. Och därmed basta. Okej, då tänkte jag ge er som en liten guidad rundtur här på yrkeskartan.se. För som ni ser, direkt när man kommer in på hemsidan så finns det som 14 stycken olika yrkesroller. Dataanalytiker, kundtjänstmedarbetare, butikssäljare, marknadsassistent, UX-designer, visual merchandiser. Och sen när man klickar på någon av de här så kan man dels läsa lite mer generellt om vad gör en visual merchandiser, vad är det för någonting egentligen. Under fliken media kan man kolla på lite videor, intervjuer, där kan man läsa intervjuer från personer som redan jobbar med yrket. Det finns lite information om utbildningsvägar, karriärvägar och längst ner här en kompetensprofil som man kan få reda på ifall man har det som krävs. En visual merchandiser har kunskap om kunders köpbeteende. Jag tycker det verkar så coolt att jobba som visual merchandiser. Men innan jul så frågade Handelsrådet mig ifall det finns något yrke på deras yrkeskarta som jag tycker verkar lite extra spännande. Och någonting som jag alltid varit jättenyfiken på är att jobba som online-marknadsförare. Enligt yrkeskartan så jobbar en online-marknadsförare med ett företags digitala marknadsföring, till exempel via sociala medier. Så de fixade så att jag fick prova på att jobbskugga Dandan som jobbar som online-marknadsförare på Footway. Så nu tänkte jag visa er lite klipp från innan jul när jag var hos Footway och fick jobb skugga Dandan. Tjena! Hej! Hej, välkommen! Tack så mycket, Therese. Hej, Dandan. Är det dig jag ska jobb skugga? Jajamän. Åh, kul! Gud, vad fint ni har. Men tack. Du jobbar alltså som online-marknadsförare. Yes. Här på Footway. Ja. Vad innebär det? Nu för tiden, det som vi jobbar ganska mycket med är ju såklart social media. Mm. Ja, för vi använder ju de kanaler för att inspirera våra kunder och för att såklart sälja produkter också. Så att det är mycket planering och sen skapa content som vi kallar det. Och sen finns det ju givetvis bitar som är lite mer kanske programmeringsgrejer liksom. Vad kul! Ja. Vad ska vi börja med? Jag tycker vi börjar med att gå och hälsa på teamet. Yes. Och sen så kanske vi har ett möte. Ja, vad roligt. Så brukar vi börja med liksom planering och sen så gör vi. Så kör vi. Jag tänker vi ska börja med ett litet möte. Väldigt bra. Wow, vad coolt. Här är deras kundtjänst och här sitter både folk som pratar finska, vad sa du, polska, engelska, tyska, svenska, cool. Nu kan du hålla in shift. Så. För att då håller den proportionerna. Annars liksom bara... Ja, sen det viktigaste här när man jobbar här är ju att ha rast lite då och då. Tycker du om att spela pingis? Ja, absolut. Det var länge sedan. Ja, men kan vi inte köra något? Yes, let's! Let's do it! Let's! Hur har det gått nu på din jobbskugga då? Har du lärt dig något eller? Ja, jag tyckte det var jättekul att få se hur ni arbetar. Det var kul att vara med på contentmötet där på morgonen och se hur ni planerar kring era sociala medier. För på sätt och vis så gör ju jag liknande. Jag har ju också en strategi för hur många Instagram-inlägg jag ska lägga upp och vilken tid. Och jag kollar också statistiken, hur många var det som såg det här. Så jag kände igen mig mycket av det. Och så var det kul att få en inblick i Photoshop och se hur ni gör ert content och sånt där. För det är sånt som inte jag kan, jag har aldrig arbetat med Photoshop. Nej. Så det var intressant, jättekul. Ja, och du skulle ju verkligen gissa för det här yrket, känner jag.
om du hade. Är det ett erbjudande kan man få? Ja, jag kanske inte man att ge det, men... Kul när jag var ute hos Footway. Dels för att det här gänget som jag fick jobba med var jättetrevliga och härliga, men också för att det var mycket arbetsuppgifter som jag fick testa på som passade mig. Och som jag nämnde i videon så var det ju många arbetsuppgifter som jag fick testa på som jag också känner igen från mitt egna yrke idag. Vi inledde ju till exempel där med ett kreativt möte där vi satt och diskuterade deras julkalender som de hade i december. Sen fick jag testa på att arbeta i Photoshop, och det var inte det enklaste. Gud, och Photoshop är jätteavancerat för en person som aldrig har testat det programmet. Och sen så pratade vi lite strategier och planering för deras Instagram, blogg och Facebook. Och där var verkligen så här arbetsuppgifter som jag kände igen och som jag tycker är roliga, och jag tror faktiskt att jag kunde bidra lite grann också, ifall jag får säga det själv. Jag är så glad över att jag via handelsrådet fick testa på att jobbskugga dandan ute på Footway. Och om du nu är intresserad utav vad handeln har att erbjuda dig, ifall du kanske står inför gymnasievalet som sagt, eller ifall du redan har gått gymnasiet, eller om du redan nu jobbar men är lite sugen på att kanske byta riktning, så gå in på yrkeskartan.se. Jag klickar in runt lite grann, läs. Man blir sjukt inspirerad. Det är en jättebra, enkel, pedagogisk hemsida, så att den är så lätt navigerad. Jag rekommenderar den verkligen. Tack så mycket för att ni kollar idag. Vi ses igen imorgon. Ciao!